Då ska du prata om socialt arbete. Jobbtorg. Ja, hörs jag? Är den på? Det funkar. Så, det är bra. Katarina Thorén heter jag och är forskare i socialt arbete vid Uppsala universitet. Och jag jobbar tillsammans med Eva Mörk som är nationalekonom också vid Uppsala universitet, som skulle också ha varit här att prata idag om utvärdering av arbetsmarknadspolitik. När vi pratar om arbetsmarknadspolitik så tänker vi väl kanske i första hand på det som Arbetsförmedlingen gör och de insatser som de tillhandahåller. Men det jag kommer att prata om idag är faktiskt en ganska stor och växande arbetsmarknadspolitik, och det är det som sker i kommunerna och framförallt med koppling till arbetslösa försörjningsstödstagare. Det är inte alla som tänker på att där har vi ett ganska stort arbetsmarknadspolitiskt fält som finns. Och när det gäller kopplingen till utvärdering och effekter av de här programmen, så ska jag säga att det är ännu mer en blind fläck. Jag har under våren här jobbat bland annat med en kunskapsöversikt i uppdrag från arbetsmarknadsutskottet, där man just ville veta vad vet vi om de här kommunala åtgärderna. Och det är faktiskt min stora slutsats är att vi faktiskt vet väldigt lite om de här, och det är flera olika anledningar till det, och det är också lite problematiskt att vi vet väldigt lite om det, för som sagt var, det är, dels läggs det skattemedel på det, det är ganska stora deltagargrupper som deltar i de här programmen utan att vi känner till hur de fungerar. Jag ska bara inleda lite grann med att prata om bakgrunden till dem där och sen ta upp just ett forskningsprojekt där vi försöker titta på ett sånt här kommunalt åtgärdsprogram, och det är de här jobbtorgen i Stockholms stad. Den kommunala arbetsmarknadspolitiken, om vi lite enkelt får kalla det så, det här är ett komplext fält och det finns många kopplingar även till den statliga arbetsmarknadspolitiken, men för att göra någon sorts logisk uppdelning mellan dem så säger jag kommunal arbetsmarknadspolitik. Det här började ju framförallt födas efter 90-talskrisen, där vi fick ganska stora arbetslöshetsgrupper som inte var vana i Sverige. Fler människor som inte hade tillgång till arbetslöshetsförsäkringen, som då var tvungna att söka försörjningsstöd när man var arbetslös, för man hade ingen annan inkomst. Kommunerna själva upptäckte också att det här var ju grupper som heller inte fick så stor hjälp vid Arbetsförmedlingen. Man var oftast kanske kategoriserad till något som heter kategori 14, där man ansåg som inte job ready eller inte redo för arbetsmarknaden. Och det här var ju en direkt kostnad för kommunerna, och man började genomföra egna projekt, arbetsmarknadsliknande projekt, för att rusta grupper för arbetsmarknaden, eller åtminstone avsikten att man ville rusta dem för arbetsmarknaden. Sen var det väl kanske många andra föreställningar också som skedde med de här programmen, kontrollfunktioner och sådär, att det var ett sätt att vara berättigad försörjningsstöd som ligger lite utanför ramen i socialtjänstlagen, som är egentligen den enda, så att säga, lagliga kopplingen till att kommunerna kan genomföra den här typen av program. Men som sagt, kunskapen om de här är ganska få. Ett stort problem är att det finns ingen systematisk dokumentation i kommunerna, så att det går att jämföra kommuner eller på något sätt samla systematisk data kring de här. Först och främst är det ju människor som bara är kopplade till försörjningsstödet. Det är det som är den rena administrativa funktionen. Kommuner samlar väldigt olika data själva eller register på vad är det för insatser man deltar i, hur länge man deltar, under vilka premisser man deltar. Kommuner gör också väldigt olika. Jag menar, i vissa kommuner så gäller det alla arbetslösa försörjningsstödstagare. I andra kommuner så är det bara ett fåtal. Så här ser det väldigt olika ut. I vissa kommuner är ju som sagt programmen väldigt små och man dokumenterar på olika sätt. Så här kan man väl, ja, väldigt enkelt säga att det behövs mer studier inom det här fältet. Men innan vi kan göra mer, så att säga, effektutvärderingar, så måste man också lösa det här problemet med någon sorts systematisk dokumentation. Och kommuner bestämmer ju själva, är ju fria på det sättet. Så länge det inte liksom finns någon tydlig policy eller lagstiftning som säger att de måste samla dokumentation kring de här, så kommer det ju förmodligen inte ske någon helt enhetlig
datainsamling som du då gör inom Arbetsförmedlingens program. Men för att börja titta på ett program i alla fall. Det finns ju ett antal studier, men de är ändå fortfarande ganska få. Men just nu håller jag och Eva Mörk och Mats Dahlberg, de är båda professorer i nationalekonomi, på att göra en forskningsstudie om jobbtorgen i Stockholms stad, som är just en sån här kommunal åtgärd. Och det här är ju en väldigt stor åtgärdsinsats också, kan man säga. Det är inte ett enskilt projekt som kanske drivs i den lilla kommunen, utan 2008 bestämde man i Stockholms stad för att omorganisera hela försörjningsstödsarbetet, att alla som hade arbetslöshet som sin primära problematik skulle remitteras till en verksamhet som då heter Jobbtorgen. Och det här, ja, per år så är det ungefär 8000 deltagare som är inskrivna vid Jobbtorgen. Det finns 5 olika jobbtorg i Stockholms stad. Så här fick vi ju så att säga massan av deltagare för att faktiskt kunna göra lite mer forskningsmässiga effektstudier och sådär. Men vi vet ju också att bara rena effektstudier som Lena till exempel pratar om är ganska svåra att genomföra och inte helt enkelt. Jag som kommer från socialt arbete vet också att det finns många andra mjuka variabler som påverkar de här effekterna. Så här försökte vi vara väldigt tvärvetenskapliga och tänka till lite grann innan vi börjar forska om de här verksamheterna. Kan vi ha frågeställningar från lite olika håll och inte bara ha en effektutvärdering på sikt och sådär, utan vill också titta på implementeringsbitar av det här. Men ska jag lite kort om Jobbtorgen då. Det är som sagt var att de som söker försörjningsstöd och är arbetslösa blir remitterade dit. Det är socialsekreterare som vid stadsdelarna som fortfarande så att säga handlägger försörjningsstödet. Vid Jobbtorgen finns det ett antal olika personalgrupper, coacher, matchare. Idag fungerar nog Jobbtorgen, skulle jag enkelt vilja säga, som en kommunal arbetsförmedling. De ser ut som en arbetsförmedling. Man har insatser som är väldigt lika arbetsförmedlingen i form av jobbsökarverksamheter, intervjuträning, praktikplatser, arbetsrehabilitering, SFI-undervisning. Ja, så det finns en uppsjö av olika åtgärder inom ramen för Jobbtorgen. Det gör ju också att vi heller inte kan utvärdera Jobbtorgen så, utan vi måste ju också titta på olika typer av insatser. Men det vi har börjat med, det här är absolut ingen studie som är färdig. Den är mitt i analysarbete. Men 2010 så gjorde vi en stor enkätundersökning där vi valde slumpmässigt ut 1500 deltagare där vi ville göra enkäter. Det här är inte en sån himla lätt målgrupp att nå med enkäter, så att vi gjorde ett ganska massivt arbete att få så många som möjligt som svarade på den här enkäten utav deltagarna och lockade både med presentkort, och vi hade samlade in dem, vi hade tolkar, vi översatte enkäterna till 10 olika språk. Gjorde olika utskick för att få så många som möjligt att svara på den här. Det vi också ville göra, det var ju att koppla de enskilda deltagarna till också handläggare och jobbcoacher. Så att vi fick samtycke av dem som svarade på enkäten att också svara på den enskilda individen, hur man såg. Vi hade till exempel frågor om vad är orsaken till din arbetslöshet. Och det fick både så att säga deltagarna svara på, men även coacher och även socialsekreterare. Och här börjar vi, ska vi sen då, det kan vi ju sen koppla till de effekter vi kan se sen i form av ökad sysselsättning och ökade inkomster. Att kan vi förklara vissa delar av det i vad man då har svarat. Ja, synen på arbetslöshet till exempel. Varför är man arbetslös? Hur såg samarbetet ut? Man har också fått skatta samarbetet med coacher och socialsekreterare. Vad man har gjort för åtgärder och så. Så att det är på olika sätt som vi har försökt jobba rent metodologiskt med att öka kunskapen på ett så pass bra sätt som möjligt. Men kring de här åtgärderna. Ja. Jag har tid kvar och kan prata mer om de här.
säga lite mer om de här. Vi har också haft en hel del öppna svarsalternativ på just den här enkäten också, för att fylla ut kunskapen som de enskilda deltagarna, att få lite mer fördjupad kunskap vad de själva säger om att delta. Där till exempel kan man ju finna de svaren att många tycker att det har varit ganska bra. I och för sig, där skulle jag nog vilja säga att det, spridningen är väl ganska jämn mellan att tycka att det är inte alls bra till att vara väldigt bra. Däremot så kanske man inte tror att varken åtgärden eller så att säga jobbtorgen är stort för de som har svarat på enkäten, tror att det kommer att leda till jobb. Men man är ganska nöjd liksom med det man gör, men inte att det naturligtvis kommer att leda till ett arbete. Ska titta här, ha lite om ja, det, ja, i den här utvärderingen så har vi också tillgång till registerdatat för de här, så vi kan ju också följa vilka typer av insatser de har deltagit i. Och det är ju ett problem så att säga rent utvärderingsmässigt också, att det är ju sällan att man gör liksom en insats och det är väldigt tydligt att det är just det här man gör, utan oftast kanske man har ett flöde genom ett program som Jobbtorgen. Man kanske gör några veckor CV-skrivning och söka jobb, sen går man in och så gör man kanske en praktik under några veckor. Ja, sen har man någon period där man gör någonting annat och sådär. Och det här ser ju heller inte exakt lika ut för alla individer, och därför är det ju svårt liksom att sen se exakt vad var det som gjorde effekt av den här perioden man var inne vid Jobbtorgen till exempel. Så att här har vi ju rena liksom metodologiska frågor som vi måste brottas med för att liksom förstå vad den här politiken leder till i slutändan. Så jag tror jag slutar där nu. Ja, tack. Jag undrar lite grann, de här Jobbtorgen, är syftet verkligen att hjälpa folk till jobb, eller finns det kontrollsyfte för att sådana som jag då, som har turen att ha jobb, ska vara villig att betala skatt till försörjningsstöd? Ja, alltså det finns nog absolut en hel del kontrollfunktioner i det hela. När jag gjorde min egen avhandlingsforskning, som nu över till min doktorsavhandling, så där jag gjorde en observationsstudie av två verksamheter och jag följde dem, var på plats i över ett års tid. Där, i den studien så kunde jag ju verkligen se att man oftast kanske kategoriserade deltagare utifrån ett kontrollbehov snarare än arbetsmarknadsbehovet. Och man ville kontrollera för svart, att man inte jobbade svart och sånt där. Och när det gäller de här kommunala programmen så är de är ju faktiskt rent kopplade till försörjningsstödet och att vara berättigad det. Det står inte helt tydligt i socialtjänstlagen att det ska vara så, men många kommuner och framförallt handläggare tolkar det många gånger så att det här är vad jag så att säga måste kräva för att man ska ha rätt till försörjningsstöd, vilket inte liksom finns krav i någon lag på att det behöver vara. Vad är då en positiv effekt av ett, kan det vara, alltså om man känner sig kontrollerad så blir det ju inte så positivt. Måste den positiva effekten vara ett jobb? Eller ja, alltså här är ju alltså frågan vad vill vi mäta som effekter, och där tror jag det finns många olika effekter vi vill mäta, och jag menar personligen så kan jag tycka att det kan finnas många andra effekter än att som är positiva, som inte nödvändigtvis behöver vara ett jobb. Och sen det här med kontrollbiten, jag menar det finns väl även annan så att säga forskning som stödjer att känner sig människor kanske tvingade att göra en sak, så har det ibland kan det ju ha en positiv effekt med att man gör saker och det leder till någonting. För andra grupper så kanske det har rent motsatt effekt, att man kanske har mer motivation och man känner att det här är någonting som jag verkligen vill göra och inte något som jag är tvungen till att göra. Men för vissa andra grupper så finns det ju annan forskning som stödjer att den här lite tvingande biten kan ha högre effekt. Så det är nog kan ha olika effekt för olika grupper, och beroende på hur, om man pratar arbetsmarknadspolitik då kanske långt ifrån och nära arbetsmarknaden och sånt där som spelar in. Tack så mycket. Då ska vi fortsätta med en paneldiskussion.